Ja, Jonas Berglund, dubbelarbetandet fortsätter. Ja, exakt, det gör det. Det är bra. Vad säger du om din senaste tid i Luleå Hockey? Jag tycker det har varit riktigt kul att få vara här och spela och visa upp, som man säger så. Det har blivit två mål nu i två matcher i rad. Om vi börjar med det första borta mot Timrå, kan du beskriva ditt mål? Ja, Kim snor pucken och kommer in 2-1. Ja, det gäller bara att hålla ner klubban där och så får man passa. Så öppen kasse, det var bara raka in den. Känslan att sätta första elitseriemålet? Ja, det var väl en lättnad, om man säger så, att få det bortgjort. Och sen är det givetvis kul också att göra det. Sen följde du upp det här hemma mot Frölunda? Ja, då blev jag tacklad först här och ta mig upp på något vis och få med mig pucken. Då. Kommer runt och ska lägga in den, för att säga Sebbe där, men kommer pucken ut igen och då var jag raka in den på returen där. Då. Vad jag förstått så har du gjort en hel del mål även i Piteå. Vad är målformen, hur kommer den sig? Ja, det har jag ingen aning om. Det flyter på rätt bra just nu. Skjuta mycket och sådär. Så då slinkar de in till slut också. Det här att du spelar med ett sånt stort självförtroende, hur kommer det sig att det finns på plats just nu och inte förra säsongen till exempel? Ja, det är väl mer för att tränaren låter mig spela mer, om man säger så. Nu kanske jag är över 10 minuter och hinner man göra mer på planen också när man spelar 3. Så det är mycket det också, tror jag. Vad säger du om dina medspelare i kedjan? Ja, Kim och Sebbe är ju de två riktigt bra spelare. Som vi spelar ungefär likadant alla 3, så det, vi funkar rätt bra ihop faktiskt. Hur kommer det sig att ni inte fick spela ihop nere i Almtuna förra året? Ja, det vet jag inte. De hade väl en bra kedja där med Sebbe och Kim. Och jag vet inte om den tredje var, men den funkar rätt bra. Och jag kommer bara dit en enstaka gång och visa upp mig, om man säger så. Men vi spelar en match ihop där nere också, så det funkar rätt bra då också. Ikväll väntar Linköping på bortaplan. Dina förväntningar på den här matchen? Det kommer bli en riktigt tuff bortamatch, att alla är på tå och spelar vårt spel, om man säger så. Jag vet, ingen faller ur ramen. Ska det funka bra. För egen del, en hel del stora backar att möta. Ja, exakt. Ja, det gäller bara att åka mycket skridskor och vinna side-duellerna mot dem förhoppningsvis och stänka dit någon. Så det blir mål tredje matchen i rad? Nej, det vet jag inte. Får jag läge så ska jag nog sticka dit den. Det låter bra. Lycka till. Tack.